2 år sedan. Samtidigt demonstrerade antirasistiska ungdomar i Salem. Och ett stort antal poliser kämpade för att hålla de här grupperna isär. Enligt högerextremisterna själva så var de 2000 som för ett par timmar sedan tågade till den plats i Salem där en 17-årig skinnskalle dödades för 2 år sedan. Under många år demonstrerade de på Karl XII:s dödsdag den 30 november i Kungsträdgården i Stockholm. Men nu tycks de alltså ha förflyttat sin manifestation till Salem. Ett tusental antirasistiska demonstranter hade också kommit till Salem idag. Och de båda grupperna hölls isär av mycket stora polisstyrkor. En kvinna skadades på eftermiddagen när hon fick en flaska i huvudet. Och 2 personer på väg till demonstrationerna misshandlades på ett pendeltåg. Stundtals var det en hetsk stämning mellan poliserna och de antirasistiska demonstranterna. Men trots tumultet på eftermiddagen avslutades demonstrationen vid 19-tiden ikväll utan att några ytterligare våldsamheter utbröt. Och polisen, som var nöjd med sin insats, kunde också packa upp sin utrustning och åka hem.